You have all probably heard about Simon. But what is a Simon, really? A Simon is simply the guy that wants to fuck with everything. Han suger ju pung, seriöst. Han är inte som Darin, allt det jävla skiten som spelas på radio hela tiden. Ja, men liksom ändå. Alltså, all jävla radiomusik, alltså, fjortishorer. Och du är ju helt jävla dum i huvudet, alltså Justin Bieber liksom. Men vad fan, bara för du tycker om Carola och sånt där. Nej, jag gillar fan inte Carola. Jo, kom igen. Jag gillar fan inte. Ja, jävla fan. Vad ska vi göra? Ska vi döda Simon och skita i det här? Det låter bra. Och sen vill jag lyssna på Justin Bieber. Seriöst, Justin Bieber, håll käften. Billy, vad fan är han? Jag har ingen jävla aning om vad fan, jag kollar balkongen överallt, han finns inte någonstans. Alltså vi måste ta den jävla fittknarkaren. Fy fan, han ska dö! Hey. Vad fan är han? Jävla helvete! Juhu! Vad fan? Heard about the bird.